Alltså det här var ju faktiskt, alltså de som fick servern här har ju ändå lagt ner jävla massa tid. De har alltså tagit bort Prison Island, alltså. Hela ön? Nej, inte ön. Alltså ön är kvar, men själva... Ja, byggnaden. Ja, själva fängelset är borta. Ja, det kan man göra. Ja, det kan man göra. Det kan man göra. Och så kan man bara smacka hit en helt jävla... En husvagn. Ja, en black market. Det är som en jävla arena här inne, alltså gud förbannat här. Nu får man ligga och snipa. Globen arena. Oh. Jag är där inne nu. Exchange, vad är exchange? Oh, jag tog inte med bitcoinen som vi har i basen. Den är värd 60 000. Om ni får tag i någon sån här toxic bear pelt, TO, det är 25 eller 50 000. Exo mask, 50 000. Åh, jag blir störd på sånt här. Har du ingen bra Mako? Nej, men ja, de har gjort ett jättefint jobb. Men Mako hittar inte ut. Nej, jag hittar ut gör jag, men hur hittar jag vart jag ska sälja mina grejer? Nej, jag vet inte. Jag hittade inte. Special trader. Kanske här. Jag får 18 000 för skorna jag har. De här Nike Air Force One. De är skitbra. Jag behöver ta mig ut härifrån. Däremot fattar jag fattar inte vart man ska sälja Pokémon-kort och skit. Sånt stör mig. Vad skjuter ni på? Ja, nu kommer han. Men vart tar ni upp då? Han är ju för farlig. Vad skjuter du på mig? Jag skjuter som en sån. Siktar rätt upp i luften. Nu kommer Nisse! Spring Nisse, dör inte! Spring Nisse! Så öppnade du aldrig dörren! Han är inne med dig! Jag vet! Kommer han först trappa han? Hur fan fick du in han där? Stäng in han där! Jesus Christ, jag hoppas! Vad i helvete, Nisse! Hur fan lyckas du? Kan äta radioaktivt kött, eller? Kan man det? Vill jag pröva? Nej! Nej! Ja, nu borde vi stanna nu. Stanna snart. Vi har stannat. Ja, här. Här var det sämsta stället. Här. Jag parkerar den här. Kan vi parkera den här då? Ja. Det är bra. Jag tror på det här. The next day. Nej, vi parkerar han. Inne på Northwest. Ja. Eller Northfield. Ja. Men jag skyller allting på Nisse. One week later. Oh, spelar här. Vart? På mig. Där. Är han på väg mot eller? Nej, han står bakom ett träd. Vänta där då. Om inte någon fler. Ja, där står han och tittar. Ska jag skjuta skott mot då? Ja. Vänta, nu rör han sig. Nu kryper han framåt tror jag. Nej. Eller han sprang därifrån va? Ja, spring upp på vägen. Stefan. Ja, jag tog jakten jag då. Nej, för han sprang ju dyket som här. Hur gerad var han då? Ja, men då hade han då militärkläder och... Okej. Okay. Han kan ju ha sprungit ifrån. Ja.
Bett de andra fara hit. Han kanske var friendly. Ja, för sig. Ja, det får man ju vara. Ja. Det där, det är ju en spelare. Vart? Ja, men rakt ut härifrån. Är det? Ja. Alltså precis i början av logementet. Är det de skrik på? Ja, jag vet inte. Nej, han måste, kan han vara inne i safet? Kan han mycket väl vara. På sommaren sprang dit. Han stod på övervåningen på safet. Ja, han brukade... Jo, han ja, vänta. Och... Han är där. Han sitter jag såg ut skallen. Jag ser honom. Peekaboo! Jävla ful. Jävla lille pikaren. Fan, jag missade. Ja, nu har han pika igen. Ja, headshot. Jag vet om han är död dock. Nej, det är han inte. Nej. Men han är förmodligen en kan. Om man vågar springa dit. Ja, för fan. Träffar han huvudet måste han ju ligga och svimma. Ja, jag springer ut. Fan, tog han sig in här då? Ja. Ja, det vet jag. Inte på övervåningen, då på trappan, tycker jag. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sköter på mig. Mm. Nej, jag är död. Förbannat. Undrar om de var två. Hallå? Hallå? Nej, han är kvar och pika, den jäveln. Han vet att jag är där. Ja, det är det. Det är sånt här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Ska jag la en kill? Man kan inte få en kill då. Nu. Stone knife. Hur går det när man autorammar? Men en kill, det känns bra. Ja, absolut. Alla räknas. Ja. Även de som ramlar i knät på en. Även om man pikar så kan man ju inte skjuta hit. Om man är kvar där inne. Fan, härifrån ser jag ju. De är två. Är det så? Ja. En står och tog sikta på det. Fan, jag måste hitta en jävla bössa. Jag kan hitta någonting i brandstation kanske. Jag bara agga en jävla zombie här. Åh, här ska man kunna skjuta dem. Helvete. Kan jag kasta ut ett vapen till den på baksidan? Ja, men då ska, jag kan ju flanka runt i och för sig. Jag ser ju armen och huvudet. Spelare kom hit. Han vart? Är där. Vart? Ja, där. Vad fan, där. En blev knockad av mig här, för han sköt jag i. Jag bara sprutade blod. Han såg på sikt hela tiden. Ja. Han sköt så han svimmar i alla fall. Nu är han tillbaka igen. Vi ska se om jag kan ta han en gång till. Han sitter uppe i brandtornet där. Ja, jag misstänkte nästan att... Det skulle nästan jag... Nej, ingen kill. Nej, men han hoppade till. Ja. Det är frågan om han är själv. Det är frågan om båda där. Det... Oj, en dog. Nej, jag är nästan inte upp i tornet. Ja. Bodybag. Jag bara så inte ovanför det. Ja, men då borde jag se han nu. Så springer hela vägen. Ja. Nej. Vänd och lota. Han borde ha vapen. Jo då. Måste ju
Blir inte girig nu. Nej, jag vet. Eller, bli girig. Tog du allt av världen? Ja, typ. Lite action blev det. Ja, men varsin kill. Ja, det får man vara nöjd med. Det var väl kanske inte mer prestige. Nej, en kill. Ja, jo. I för sig. Det är fortfarande en etta i kolumnen. Jo, absolut. Nej, fan.